Sommaren 2017 bjöd Xbox med sig mig och David till Los Angeles för att vi skulle gå på E3. Vi hade jättekul där, men när jag väl kom hem och skulle börja klippa den här vloggen så kände jag att jag vill inte släppa den på YouTube. För just då mådde jag dåligt över hur jag såg ut och jag kände att jag var jättedålig på att vlogga. Nu har jag kommit över de dumma tankarna och jag är faktiskt ganska nöjd över vad jag filmade där, så njut av videon! Hashtag face poke fidget spin. Det är bra. Va? Yo motherfucker, I got my badge over here. I'm a rapper from LA, mother truck. Nu har vi fått vara så nära. Så att nu är vi alldeles strax inne. Ja. Men ja, vi är snart inne på konferensen. Jajamän, då kommer smala Edvard Blom. Där ja. Vi såg nyss Edvard Blom. Nej. Showcase. Mm. Och jag bestämde mig för att inte liksom prata någonting när jag var där inne, för det var så mycket folk och ljud och allting. Mm. Men du provade det nya spelet Sea of Thieves. Ja! Ja. Jag tittade bara på, för att man var tvungen att beställa så här tider för att få spela. Då tänkte vi att då beställer vi bara en tid för David, för annars kommer vi få vara där hela dagen typ. Ja, det var lite krångligt att få spela någonting, ja. Men det gick till slut. Men det var det spelet som jag typ var mest intresserad av, för att det verkar så himla kul. Mm. Och alltså, ja. Det såg det kul ut. Ja, det ser jättekul ut. Ja. Man är en öppen värld, man är pirat och man ska hämta skatter, man kan simma. Och det kommer hajar och man kan simma ner till man kör liksom med andra. Under vattnet. Man är fyra pirater på ett skepp och sen kör man med andra som också är fyra pirater på ett annat skepp någonstans borta på havet. Sen kanske man kan träffas när man bråkar om en skatt. Ja, det där showcaseen var bara att vi fick titta och spela på massa spel och sådär. Men vi spelade inte så mycket just för att det var så mycket folk och såhär, man var tvungen att bestämma tid och sådana grejer. Men ja, just nu så står vi inne på E3, alltså på mässan här. Los Angeles Convention Center eller vad det heter. Så just nu har vi hämtat våra band. Vi ska köpa lite tröjor och skit och sen ska vi gå och äta och sen väntar vi ut tiden tills ikväll och då blir det Minecraft-middag. Då blir det Minecraft-middag. Vi får se om vi filmar någonting därifrån. Många Minecraft-nördar som kommer dit. Jag tror att vi ska komma massa Minecraft-youtubers dit. Och vi är några av dem. Mm. Så vi får se hur det blir. Sverige represent, ja. En sak som jag är så fascinerad av här i Amerika, det är att det är så mycket, att det ska vara så mycket av allt. Titta här. Ja, men här liksom, här har vi tacos. Sen har vi en hel kategori här med bara burrito-grejer. Det ser ut som en glass, ja, men det är chimichanga. Det är som burritos. Ja, vi stannar i alla fall till i en liten affär som heter, eller lite, jag bara skojar, den är jättestor, och den heter Ralph's. Ja, men Twinkies, frysta Twinkies. Deep fried, ja. Friterade. Ja, de har liksom typ allt. Så jag letar fortfarande efter lite så här knäppa grejer som jag kan smaka senare. Titta här då. Ja, jag såg det. Today Fridays grejer. Små sliders, jättegott. Alltså, jag tror jag ska köpa mig en rollator. Det är nog säkert bra pris här. Vad gör du, David? Jag tar en bild på min ostsås. Han sa det nyss. Jag bara, jag ska bara ta en bild på min ostsås. Man bara, ja, det har jag aldrig hört någon säga. Unboxing då. Jag förväntar mig inte att ni ska höra vad jag säger, men kanske, men jag ska öppna en
jag ska få en random Yoshi i det här lilla ägget. Så jag tror faktiskt att jag kommer få en blå Yoshi. Så se om jag kan se in i framtiden här. Det var en blå Yoshi! Det var det! Och en mörkblå! En mörkblå. Vänta, Yoshi kan gå! Va? Nu ligger han och gråter. Grät, grät. Grät, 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 grät. Vad blir det? Grät, grät. Åh, oh, Famicom! Ja, men den var jättesnygg. Den är lite coolare än... Oh. Alltså, den gråa Nintendo-kontrollen är ju klassisk. Men det här är den japanska. It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tiden, men alltså jag bara liksom... Kommer jag glasen helt snea, så helt jävla hanset. Det är så att nu var det igår vi var på E3. Vi filmade ingenting sen resten av efter att vi gått på E3 för att vi var så himla trötta. Ja, oh, shit. För att som ni säkert såg på det jag filmade så var det grymt mycket folk. Och det var för att det var öppet för allmänheten, alltså vem som helst skulle kunna komma in om de köpte biljett och så. Mm. Så då blev det jättemycket folk. Alltså jag tänkte vi kunde ju prata om vad vi upplevde, David. Det var jättekola bås. Ja, vi gick förbi en cool diner. Ja. Det var reklam för nya Wolfenstein-spelet. Förbi Mario-stället. De byggde upp liksom höghus på väggen. Ja, men det var mycket det. Det var det vi pratade om. Alltså, när man är inne på E3, ja. Då skulle det vara... Alltså det här är ju typ det största spel-eventet. Liksom. Inte störst, men nej. Det är det mest påkostade. Ja, okej. Okay. Jag tror det var det största faktiskt. Gamescom är det största. Aha, där har vi varit. Där har vi varit. Ja. Överlag så har det här med varit, alltså, att åka till E3 har varit hur grymt som helst. Mm, tycker jag. Alltså jag är så himla glad över att vi har fått göra det här. Och vill tacka Microsoft och Xbox. Ja, och Petra. Och Petra, snälla Petra, ja, jättesnälla Petra. Bästa Petra. Ja, bästa Petra. Ja, tack så himla mycket för att vi har fått åka på den här resan. Alltså det betyder så mycket och vi har haft så himla kul. Mm. Och vi kommer ta med det här resten av livet alltså. Och det är inte slut än. Nej, det är inte slut än. Men det är 2 dagar kvar. Ja, men det kommer ni få se i andra videos. Ja, det blir inte så spelrelaterat. Det är hemligt så här. Ja, vi får se andra videos. Mm. Men som sagt, tack så mycket. Och tack så mycket för att ni kollade på vloggen. Ursäkta om den här vloggen inte har blivit så himla fartfylld. Alltså, för jag är inte så bra på att göra vloggar kanske. Det blir nog jättebra. Men ja, som sagt, om ni tycker om mig så kanske ni tycker om den här. Ja, tack så mycket i alla fall. Tack för att ni kollade. Och stay strong, Jadepower. Hej då! Toodaloo! Out.